Ja men hej och välkommen till ett litet avsnitt som inte höll på att bli av. Jag sa ju att jag behövde ett break, men sen så såg jag det här som du också ska få se strax. Och jag kunde bara inte låta bli att dela med mig av det. För det stör mig något så alldeles överjävligt. Är det här landet som det handlar om och som det här utspelar sig i och som jag sedan unga år faktiskt har sett upp till? Är detta landet som slogs för Europas befrielse under båda världskrigen, det senare också med enorma uppoffringar utav ryssarna, som om de inte ens hade varit där. Om de inte hade varit där så hade vi förlorat. Hur många vet eller tänker på det idag? Att det senare ledde till en av de värsta kommunistiska förtryckar och mördarregimer som världen någonsin sett. Ja, det är en annan sida av det där sorgliga myntet. Men vi måste inse att det faktiskt är så att både USA och Ryssland räddade Europa den gången. Men jag tror inte många vet det idag. Det är facts. Och vi som har växt upp med 50-talets influenser från det stora västlandet, vi hade inga protester. Elvis, Coca-Cola och häftiga bilar och musiken. Bland mycket, mycket annat. Det som skedde i USA kom alltid över till Europa förr eller senare. Oftast förr. Men hur har jätten förvaltat detta positiva intryck genom årtiondena? Ja, att de till och med nu har lyckats få mig till att sälla sig till den kritiska massan, det trodde jag aldrig skulle hända eller att jag skulle säga. Men så är det. Jag har helt och troligtvis fullständigt tappat tro och tillit till det som skulle föreställa den stora fria ledaren i väst. Fullständigt. På 60-talet och framåt så argumenterade jag ofta hårt, och det var ju vänstervindar som blåste då som ni vet. Jag argumenterade ofta hårt och till USAs fördel. Jag tjatade om att bara Amerika hade riktig yttrandefrihet medan vi här att vi är kraftigt inskränkta av decenniers skadligt vänsterinflytande och censur. Jag hade förmånen att få gå i amerikanskt plugg cirka 2 år och än idag så minns jag det som en toppenskola. Jag lärde mig väldigt mycket som jag faktiskt senare hade nytta av hela livet. Men inte fan fanns det några galna marxistivrare som försökte prångla på oss kids sina vanföreställningar då inte. Nej, inte alls. Tvärtom så var ju just pratet om freedom, frihet, var alltid närvarande och såklart att jag gillade det. Vi gick i skolan även på lördagar några timmar bara, lite sådär, lite avslappning, trevligt underhåll, inte hårdplugg. Och varje sån dag, det avslutades med Amerikas nationalsång och höger hand lagd mot hjärtat och i givakt framför flaggan. Jag minns än idag, 60 år senare, hur stolt jag var över de här tillfällena, att få vara med i deras gemenskap. Men nu är bara frågan, vad har hänt? Är Amerika som vi, dess forna vänner, lärde känna? Är det borta och försvunnet? Ja, det verkar inte bättre. För landet är på total dekis. Jag följer utvecklingen hyfsat noga och har ganska goda kunskaper. Men också en ständigt hängande haka av förvåning. De har ju 2 partier som bekant, demokrater och republikaner. Mycket finns att säga om dem, båda 2, men det ska jag inte göra nu. Bara att inget av partierna egentligen står att känna igen. Speciellt och särskilt då demokraterna. Märk då väl att det som tidigare demokratiska presidenter stått för har jag mycket väl också kunnat ställa upp för och sympatisera med. För det partiet har tidigare och faktiskt haft stora ledare och personligheter. Det är alldeles uppenbart. Men vad har hänt med dem? Hur har ett land fått ett utpräglat galet vänsterstolleparti där flera av deras invalda mest kan klassas som marxister? Hur kan de få fram galningar som Nancy Pelosi, Chuck Schumer och Adam Schiff eller den där gruppen kvinnor på yttersta extremistkanten med namn som Cortez eller somaliskan Ilan Omar? Rena förrädare till landet om du frågar mig. Nej, jag ska inte fortsätta det där för då kommer vi aldrig fram till dagens huvudavsnitt. USA ligger på ett gungfly till inbördeskrig enligt min mening och det är inte bara galna tankar. Mina galna tankar.
Texas opponerar sig nu mot den helt tvärdemente gamle stofilen Bidén som har gett sig fan på att gränserna ska vara öppna och allsköns oönskat ska fortsätta att välla in. Hittills under Bidéns vanstyrelse har cirka 10 miljoner människor bara knallat in i USA utan att man vet ett skit om vad det är för unga män som anlänt. För som vanligt, precis som här, så är det precis just det frågan om. Unga män i krigsbar ålder, 20, 25, 30 år gamla. Inte kvinnor och barn. Och de kommer precis från hela världen, de unga männen. Hur hamnar afrikaner, araber och kineser vid den vidöppna gränsen till USA? Det måste man fråga sig. Man ser det här utspela sig och man tror inte sina ögon. Demokraterna, det vill säga Amerikas sossar, de tycker det är härligt. 10 miljoner nya som kan rösta på dem. Alltså inte ett dugg skillnad på vad vänsterhyde tänker i vår lilla avkrok av världen. En man tog sig från ingenstans in och blev USAs 45:e president. Gilla honom eller inte gilla honom, men det var en makalös bedrift. Och egentligen så var det väl inte det på något sätt grundtanken med fria val och stor demokrati. Folket ville ha honom och han blev president. Mr. Donald Trump. Och minns väl att den mannen, han var älskad av alla innan han vann valet. Direkt efter så blev han dock parias eftersom han störde den jättestora superkorrupta djupa staten med alla sina läskiga globalistdiktatorer. Namn som Clinton, Gates, Soros, Schwab och övriga ur skithustunnans allra djupaste lager, de blev som galna när en man som företrädde den vanliga arbetande massan inte bara klev fram utan också på riktigt började sparka rumpa. På något vis så förlorade han valet 2020. Vi ska inte gå in på den diskussionen nu, det är alldeles för mycket att säga där. Men siffror är alltid intressant och går inte att fuska sig jättemycket med. Jo, det gör man ju, ja. Nej, tyst min mun. Men man kan bara konstatera i officiella rullor att han fick 75 miljoner röster andra gången mot 65 miljoner första valet. Mest ökning någonsin för en sittande president i ett omval. Inte ens Reagan hade bättre siffror. Ja, han ökade också 10 miljoner. Första gången så hade han 43 eller 44 miljoner. Andra gången 53 eller 54 miljoner. Ganska långt från Trumpens 75 miljoner, eller va? Och Reagan betraktades då som att vunnit med en stormseger. Tänk efter lite hur märkligt detta verkar. Alltså Reagan vann ju verkligen sitt omval i en så kallad jordskredsseger. Men Hillary Clinton, ett av de mest vedervärdiga kvinntimren på denna jord, hon torskade ju mot Trump 2016. Så inför val nummer 2 så säger hon: vi måste se till att Bidén har åtminstone 5 miljoners röster övervikt för att vinna. Minns det? Hur många minns det? Vi måste ha 5 miljoners röster övervikt för att vara säkra på att vinna. Även om hon nu är en riktigt läskig figur så klarade hon fantastiskt väl att se in i framtiden. För genom någon sorts magi så fick Biden just 5 miljoner röster mer. Och han hamnade väl på drygt 80 miljoner om jag inte missminner mig. En makalös siffra. För mannen som satt instängd i sin källare under kampanjen. Han framträdde aldrig och när han gjorde det så kom det 12 åhörare och de var mest ditkallade. Men mest röster någonsin i ett amerikanskt presidentval, det fick den demente som inte ens kan hålla reda på vem som är hans syrra eller fru. Totalt väck i roten, och mänskligt sett så är det väl faktiskt tragiskt, mänskligt tragiskt. Men det stora landet over there och för väst i övrigt så kan vi inte ha en förvälld torskhjärna som ledare av den fria världen. Så, nu har han snart suttit sin period och det är rent makalöst hur mycket han har hunnit förstöra på bara de här 3 åren. Och under tiden så ger faktiskt inte 77-årige Trump upp. Trump upp, ja. Och det, jag måste säga att men det är väl den där, han har någon, man brukar prata om vinnarskalle, hans är någonting
Den måste nästan bevaras till eftervärlden, för den måste vara starkast av alla. Han kunde leva världens mest bekväma liv. Sitta på sitt Mar-a-Lago och nu sippar inte han på drinkar, för han dricker inte. Det är sprit alltså. Utan bara ha det bra, spela sin golf. Det gör han inte. Han kämpar. Och var han hittar sitt bränsle och energi ifrån, det fattar inte jag. Han håller timslånga rallyn, alltså sådana där jättemöten, och folk ansluter i 10 000-tal. Stora sportarenor, de är packade, och fortfarande så står det tusentals människor utanför och väntar och kommer inte in. Hans popularitet, det går inte att ta miste på. Ja, Sveriges Radio och TV4 gillar ju inte honom förstås, men jag vet inte om han ligger sömnlös över det på nätterna. Men slåss då USAs socialdemokrater rent och snyggt? Nej, verkligen inte. De är faktiskt avsevärt värre och korrumperade än någonsin våra lättviktssossar i Sverige. I Amerika så går de verkligen all in med så smutsiga metoder att man häpnar. Man tror faktiskt inte att det är sant. Deras stora grej är ju att de har politiserat hela rättsväsendet. Du döms antingen till fri eller skyldig beroende på om det sitter rätt politisk åklagare eller domare i rättssalen. För mig som älskat juridiken i 50 år så häpnar man och äcklas. Det är vidrigt. Amerika har ett rättssystem som inte ens hör hemma i den enklaste mörka bananrepublik. Och som alltid, när det blir stora övningar, så kommer det som ett brev på posten. Ja, det var väl skickat för 30 år sedan då, men det stämmer nog med Postnords leveranstider, eller hur? Nej, nu var jag där igen. Kalle sidospår, jag är ledsen. Ja, det kommer alltså alltid fram någon galen kärring som hävdar allvarliga sexualbrott som hon har utsatts för, stackars liten. Och det är inte för mer än cirka 30-40 år sedan. Och varför hon har knipit käft om det i årtionden, jag tror inte att vi behöver fundera mycket över varför. De här lycksökarna träder plötsligt fram och kräver extrema belopp i skadestånd. Och nu har givetvis en sån grävts upp och körts fram för att skada Trump. En mentalt helt störd kärring hävdar att han våldtagit henne i ett provrum för 30 år sedan. Men vänta, säger hon ens det? Lyssna väldigt noga i det kommande avsnittet så kommer du också att häpna. En politisk domstol som hatar Trump ger henne direkt, $5 miljoner i skadestånd. $5 miljoner! Det är över 52 miljoner kronor för något som är lögn och förbannad dikt. Men inte nog med det. Trump blir ju förbannad såklart, vem skulle inte bli det? Och talar om fallet öppet. Då stämmer den där tokkossan honom igen för förtal och sopar in $83,3 miljoner. Det är över 870 miljoner spänn, det gott folk. Va? Det är ju banne som Sveriges statsbudget, höll jag på att säga. 870 plus 5, alltså... Vad är detta för vansinnesdomstolar? Dessutom så har han andra ärenden han blivit stämd och åtalad för. Inte för att han gjort något särskilt, utan för att han leder i opinionssiffrorna och skulle troligen klart vinna valet i november. Troligen säger jag, inte säkert, troligen. Men det kan diktaturfascisterna hos socialdemokraterna inte acceptera, och alltså så öser de på med statens politiserade rättskraft för att kväsa Trump. Jag har ju alltid varit intresserad av historia. Jag har läst väldigt mycket om Stalins Ryssland och Maos Kina. Fruktansvärda, totalitära förtryckarregimer. Men att USA skulle tillåta sig att bli med i samma unkna, ruttna klubb, det hade jag aldrig kunnat tro. Så att Trump ska nu alltså pytsa ut över $88 miljoner. Det du näthatar Åberg. Sådana summor för påstått förtal, det hade väl du gillat, gissar jag. Nej, det här är bara inte verkligt. USA har tappat det helt. Kina, Ryssland, Nordkorea, Irak och Iran, de står vid sidan om och bara åser eländet, och deras hånflin är nog rätt rejäla, gissar jag. Och med all rätt dessutom. Och märk väl, det här har inte ett skit med att göra om jag gillar Trump eller inte.
För så här får det inte gå till mot eller för någon anklagad. Hade man gjort politisk häxdomstol mot Bidén, då hade jag sagt exakt samma sak. Rättvisans gudinna, fru Justitia, hon bär ögonbindel och en vågskål av solklar anledning. Enbart brott ska man dömas för eller frikännas, om det finns saklig grund för det. Inte ska det vara ett verktyg för att fuska bort en stark motståndare i ett lands val. Då är man faktiskt helt enkelt inte en demokrati. Så kungsfrågan är nu, har USA övergett det också? Man har verkligen all rätt att fråga det. Dagarna före den så kallade Super Tuesday i Amerikas primärval i mars, det är snart det. Ja, det omfattar flera stater. Ja, då ska Trump, de har tajmat in det perfekt. Jag tror det var dagen eller dagarna innan. Då ska han infinna sig till en annan rättegång som kommer att hålla på i flera veckor och hindra hans valkampanj. Vilket är alltså exakt vad vänsterpacket planerat. Dels så riskerar han faktiskt på riktigt fängelse för de kommande rättegångarna. Det är otroligt, men han gör faktiskt det. Man tror inte det är sant. Man gör husrannsakan inför detta presidents hem för att söka papper som han har rätt att inneha. Den nuvarande gaggige Bidén, han hade hela sitt garage fyllt med ännu mer känsliga papper som han aldrig haft rätt att ta med sig eftersom han var ju inte president vid den tiden. Men man gör ingenting mot honom. Så här har vi alltså ett läskigt exempel på viss lag för den ene men inte för den andra. Ett land som agerar så är dömt att gå under, det hävdar jag. Och återigen, jag har sagt det förut, men måste tyvärr säga det igen. Tro inte att Trump nu bara knallar ut och vinner. Absolut inte. Vänstergängen kommer att lägga in än mer kraft på att sabotera allt för honom. Och faktiskt till sist, hur ska han orka? Han är faktiskt inte mer än människa han också. Även om man undrar om han har någon sån där kostym med ett S på bröstet när han byter om med telefonkiosken. Han är 77 år. Det hände mycket fram till 80-årsdagen för många. Jag hoppas att han orkar, men alla människor har en bristningsgräns. Så tyvärr, jag tror inte att det blir Trump som vinner presidentvalet. Eller ja, och det blir många av er som lyssnar, ni blir ledsna och många av er blir glada. Och så ska det vara. Det kallas för demokrati nämligen, kära vänner. Men det visste ni kanske redan. För de här demokraterna i USA, de kommer att rigga, fuska, sabotera och agera på alla fula och vidriga sätt som finns för att få behålla makten. Och var så säkra. De har planerat för hela året ett schema och kommer att droppa ut små trampminor överallt under tiden fram till november för att till sist få bort Trump. Och det retar såklart upp Trumps följare än mer. Samtidigt som motståndarna å sin sida hatar bara de också ännu mer. Ett uppdelat land där två sidor står allt mer högljutt och aggressivt emot varandra. Vad kan det sluta i? Ja, jag tror att du fattar det själv. Och sedan så kan ju då menlösa svenska tv-reportrar flina upp sig och glatt konstatera: ja, vår vän Joe tog hem det. Vår vän Joe. Svensk television. En annan halte och läspe som diggar gaggige Joe är vår gamle biljardboll Freddan som stod och flinade upp sig tillsammans med sin grabb Vita Näsan. Frågar du alla i svensk riksdag vem de föredrar, alltså våra folkvalda i riksdagen, vilken föredrar du, Trump eller Bidén, så kommer de samtliga att säga Bidén. Samtliga. Det är motbjudande faktiskt, och det inkluderar ju också Sverigedemokraterna. Det har ju faktiskt redan Mr. Åkesson sagt. Jag höll på att slå runt. Menar han verkligen det? Ja, han menar det tills han har sagt något annat. Nåväl, 4 år till med den här gubben som borde ligga på långvård med dropp. Det kommer garantera världens undergång som vi känner den. Och man ska inte måla fan på väggen, men vi ser ju redan vad det är som händer överallt. Och det skrämmer mig.
Ja, inte säger en del. Det kommer inte hända något. Nej du. Och vad händer nu då i vårt ganska närområde? Men framförallt i Mellanöstern. Vad tänker Kina och deras kompisar i arabvärlden samt Nordkorea som nu snart samtliga också har den stora bomben klar? Vad tänker de? Att en förlust för Trump innebär invasion av Taiwan? Ja, det lär nog inte vara en särskilt överdriven gissning. Ukraina fortsätter och i Mellanöstern är det oerhört farligt. Då är det känns väl väldigt tryggt att ha en gammal skröplig gubbe i Vita huset som inte kan tänka en hel tanke färdigt, än mindre uttala den. Nej du, god vänner, nu har jag som vanligt snackat alldeles för mycket. Det skulle bara bli 5 minuter, som vanligt. Men jag ville värma upp dig lite inför ett nytt litet avsnitt med trevliga YouTube-profilen Mr. Reagan. Han heter nog inte det i och för sig, men strunt samma. Hans genomgång som vi ska se nu av detta vansinne med mental tokkärring som stämmer Trump för saker som inte hänt, det visar oss som bor i andra länder att Amerikas rättssystem är en svart fars. Ungefär precis som när jag ytterst noga följde hela rättegången mot O.J. Simpson. Jag följde den alltså från första till sista minut därför att jag ville se. Ja, det var en utmärkt chans att faktiskt få se hur drev ett amerikanskt rättsväsende ett sånt fall. Och då fick jag min första känning av att detta är inte en lag och rätt som fungerar, utan det är helt genomkorrupt. Ja. Men nu vill jag lämna över till Mr. Reagan, och jag tror du kommer bli minst sagt förvånad du också. En länk till honom hittar du här nere i beskrivningsfältet. Och snälla rara, tryck på prenumerera, tumme upp och lilla klockan. Samt jag blir såklart jättelycklig för ett pling i mobilen för Swish. Tackar så hemskt mycket. Man ska inte böja sig fram. Ett tecken från dig på stöd och uppskattning. Tack så väldigt mycket. Jo, och såklart så vill du ha Karl-Olov Arnstbergs bok som jag har talat in. Den trevliga kriminalromanen för bara 99 spänn. DÖDENS Ö. DÖDENS Ö. Och beställer du samtidigt Palmemordets nakna fakta så får du båda för bara 169 spänn. Det blir många timmars lyssnande, det är för väldigt lågt pris. Ange i Swish enligt beskrivning här nedanför. Samt glömt inte för all världen din e-mailadress så att filerna kan skickas. Nej, slut på dig nu Kalle. Nu är det hög tid för Mr. Reagan. Varsågod sir, scenen är din. Hej då! E. Jean Carroll should go to prison. Mr. Reagan. I get up around noon and I stagger outside out the store and I throw open my arms and I thank God I don't have children. You can't think in New York if you're dating 16 people, which I would be doing if I were in New York. I like getting up at noon. Oh, we do not want to look at our emails. That was a bad idea. Oh. I call it the mouse house because some very distinguished mice live here. Kahneman lives in the kitchen, Taberski lives in the bedroom. This is my shed. On the door are the lists of my dogs. Marky, Fortuna de la Spunky, Heidi, Tits, Bloody, and Hepburn. The streams and the rivers were dry, and it so horrified me that I came out and started painting the rocks blue to indicate that there was once a river here. And then after I got done painting the rocks, I just sort of walked over here and then did that tree and then did that tree and then I did this tree. And then pretty soon I'd done this whole forest. Eat, drink, and be merry. That's it. That's my advice. This is the woman that the Democrats believe has credibly accused Donald Trump of sexual assault. E. Jean Carroll acts like a loon, but what she's doing, it really should be illegal. I think it is illegal, right? Falsely accusing someone of a crime, that is illegal. E. Jean King should be arrested, she should be tried, and she should be convicted of falsely accusing Donald Trump.
Falsely accusing a man of sexual assault can destroy a man's life. And such false accusations should result in consequences for the accuser, consequences as significant as a sexual assault conviction. Before I walked into court, that judge decided that every single defense President Trump had, we were not allowed to raise in front of the jury. It is in writing, and I encourage the journalists, the real journalists, to take the minute to look at his orders. There was no DNA. My experts were denied. Two of them were denied to come in. They didn't let me bring up that Reid Hoffman funded Miss Kaplan. And you know what we got in there? That my witness, who was her friend, who said that she is a drug addict and the drug addict is herself. That friend, I found out in there, was paid for by Miss Kaplan's firm, and that is disgusting. That is a violation of everything I stand for, and that is why I stand with Trump. We are seeing a violation of our justice system. Ladies and gentlemen, you are not allowed to be stripped of every defense that you have. And imagine a point where a judge tells the lawyer, before your client, the former president of the United States, the leading candidate and obvious nominee for the Republican Party, before he takes the stand to defend himself, Ms. Haba, tell me the questions you're going to ask in open court and tell me exactly what he's going to respond. And then edited my questions, edited the response he was allowed to give. And guess what my client did? He took the stand. He abided by the rules of this corrupt system that I have seen. We will immediately appeal. We will set aside that ridiculous jury. And I just want to remind you all of one thing. I will continue with President Trump to fight for everybody's First Amendment right to speak. Everybody's a right to defend themselves when they are wrongfully accused and to be able to say, I didn't do it. And the behavior I saw in there gave us the most perfect record on appeal. And even if I needed it, which I don't, we were stripped of every defense, every single defense before we walked in there. And I am proud to stand with President Trump because he showed up, he stood up, he took the stand, and he faced this judge. The former president does not live his life in fear, as you've seen every single day. The former president and probably future president will continue to fight for Americans. Thank you very much, everybody. This whole situation is absolutely crazy. This crazy chick was talked into suing Donald Trump by a nasty Democrat operative, George Conway, and MSNBC has inadvertently exposed evidence the jury is rigged. I'll explain all this in one moment. First, of course, I have to sell you something. If you're trying to navigate market turbulence, why not set course to the Noble Gold Investments safe haven? With global uncertainty looming, your savings and retirement plans are under siege. But there's one asset that has stood the test of time: gold. Unlock the peace of mind that comes with owning gold, the ultimate safe haven. And if precious metals are new to you, Noble Gold Investments will hold your hand through the whole process. They have a team of experts who will guide you every step of the way. Thousands of investors have sheltered their retirement savings with Noble Gold Investments. Don't leave yourself exposed to the markets right now. It's way too risky. With gold at an all-time high and looking to climb further, it's the perfect time. Open a Noble Gold Investments IRA and secure your future with a free gold bullion coin. Act now before it's too late. Call 877-646-5347 and claim your free coin before it's gone. Or visit noblegoldinvestments.com right now. Noblegoldinvestments.com, the only gold company I trust. If a man is convicted of sexual assault, he will go to prison. As well, he should. But if a woman falsely accuses a man of this horrific crime, sometimes, most of the time, it seems, these women face no consequences at all. And this makes a false accusation a particularly sinister weapon. If there's no consequence for the accuser, and if the accusation is believed, it means the destruction of the life of the accused. Well then, this is going to be a pretty tempting weapon for opportunistic degenerates with no conscience. And what is a leftist political operative if not an opportunistic degenerate with no conscience? According to E. Jean Carroll, she had no intention of filing a lawsuit against Donald Trump until she was talked into it by George Conway, a leftist political operative and an opportunistic degenerate with no conscience. You actually helped get the ball rolling on this case. Can you just walk me through how that happened? Yeah, I mean, what happened is that I met Jean Carroll by chance, and she came up to me. I said hello. Immediately, I mean, it popped into my head, well, you've got a pretty good defamation claim here. The statute of limitations on the rape has run. But there's no question that if the rape happened, and it seems like you have corroborating evidence, it did,
well, he's libeled you because he's called you a liar. And then I said, I think I know the right lawyer for you. And the next day I contacted my good friend Robbie Kaplan, and that's how it all got started. And of course, that is still her attorney who was there in the courtroom Absolutely. with her today. She's a marvelous lawyer. You remember Christine Blasey Ford? You remember her accusation against Judge Kavanaugh? If you don't remember, the accusation was, and I'm not joking, that when Kavanaugh was a teenager 40 years ago, he pushed Ford onto a bed at a party, played music loudly, and then wrestled with a friend. And Christine Blasey Ford claims that she was concerned that Kavanaugh might assault her. The accusation was not, he assaulted me. It was, he was roughhousing, and I thought that he might do something bad. That was the entire accusation. Now, Kavanaugh had no recollection of these events, and he didn't even remember the woman. And yet, every Democrat voter in the country was 100% convinced that this guy was a sexual predator. The relentless verbal assaults went viral, and it actually made Kamala Harris famous. Kamala Harris is currently acting as the Vice President of the United States of America because of a false accusation of perceived potential sexual assault that never happened. I want to thank you. I want to thank you for your courage, and I want to tell you I believe you. I believe you. Now, of course, we see this again with Trump, accused by the batshit crazy E. Jean Carroll. And let's not mince words. E. Jean Carroll is a lying, psychopathic bitch. There is no us, you psychopathic bitch. Her initial accusation was insane. I think most people think of as being sexy. The entirety of the judicial proceedings were rigged against Trump in that case, and now we're here again. The other day, MSNBC reported on the jury selection, and to literally no one's surprise, it's rigged. It looks like somebody has coached hyper-left-wing Trump-hating activists on how to get selected to be on the jury. So, Chris, we just finished with the selection of a jury of 9 people. One of the things that struck me about the jurors who were just selected is how non-specific they were about their media consumption. Judge Luke Kaplan, who's presiding over this trial, has a battery of routine questions that he asks to prospective jurors. And the last one is, where do you get your news from? And what I saw today suggests to me that all of the people who are assembled in the courtroom, irrespective of what political biases they may have brought in the door, they all wanted to be here because when they were asked, where do you get your news from? Most of them said things like, I'm news agnostic, or I get it from the internet. I see it on my phone apps, places like Apple News. Very few of the prospective jurors answered those questions with specific outlets like the New York Times or the Wall Street Journal. That suggested to me you got a number of people back there that are highly motivated to serve in this trial for whatever reasons, but they didn't want to leave, which is not what you usually see. You usually see lots of people who don't want to be in jury service. They'll come up with any excuse possible. That's not what I saw here today. Now, what's more is that it was reported the other day by Business Insider that the judge in this trial, Judge Kaplan, removed one potential juror just for being a Trump supporter. The article reads, as jury selection begins Tuesday in E. Jean Carroll's second defamation case against former President Donald Trump, Judge Lewis Kaplan asked prospective jurors a question. Did any of them believe the 2020 election was stolen from Trump? A man in a red sweater, jury number 68, raised his hand. He and another woman were the only 2 of the roughly 6 dozen prospects in the New York courtroom who raised their hands. Jury 68 was also the only person among the prospective jurors who said that he had attended a Trump rally. He was quickly booted, however, after the judge asked whether anyone in the jury box felt that Trump was being unfairly treated by the U.S. court system. Don't you dare believe that the judicial system is any way unfair. If you believe that, then you can't possibly be on a jury. It's almost like he doesn't understand the irony of that. Do you think that this courtroom is unfair? You do? You're out. Like that in itself is unfair. Anyway, Kaplan dismissed him shortly after, meaning the former president likely lost one of his best jurors in the second Carroll defamation trial. All right, so Donald Trump has posted to his Truth Social page a bunch of E. Jean Carroll's old Facebook posts. This chick talks about sex more than anyone I have ever seen. And let's look at some of these, posts. She posts here, this is how I picture Brad Pitt after we have sex. And the video is apparently 3 minutes of Brad Pitt laughing so hard that he cries. She writes here, sex tip I learned from my dog. When in heat, chase the male until he collapses with exhaustion
and then jump him. She writes here, would men have invented chastity belts, veils, or Crocs if women weren't just unbelievably hot? Honey, you were born to seduce. She writes here, there's no such thing as a slut, only sexual geniuses. In this post, she writes, everything interesting on Twitter is about sex. And finally, how do you know your unwanted sexual advance is unwanted until you advance it? Curious. And so then Donald Trump posted, just for the irony, I think, and to show that maybe E. Jean Carroll has a Donald Trump fixation, he posted a Facebook post from E. Jean Carroll from 2012 in which she writes, I am a massive Apprentice fan. Of course you are. Of course. It is strange that she's a massive fan of a show starring a guy that allegedly sexually assaulted her. I mean, I've never had that experience myself. I've never been sexually assaulted personally, but I assume that had I endured something like that, I probably wouldn't want to watch my attacker's TV show. And I certainly wouldn't be a massive fan. I mean, I feel like that post alone should exonerate Trump in each of these cases. So look, let's go back to that first case, because I don't know if you remember this, but E. Jean Carroll stole her sexual assault story from an episode of Law and Order. Did anyone want to role play a rape with you in a public place? Yes, there was one, a bit plain, and it was not her fantasy, it was mine. Okay. Yeah. Role play took place in the dressing room of Bergdorf's. While she was trying on lingerie, I would burst in. Hold on. Say you were in Bergdorf Goodman. I was coming out of Bergdorf's. I was coming out, and he was coming in. He was standing out, and he put his hand like this. He said, come advise me. I want to buy a present. Shortly after that, he said, I know, lingerie. A dressing room door was open, which is very unusual because usually they're locked, and the attendant comes and locks it, escorts you in, etc. Okay, so let's go in the dressing room. And the minute I was in there, he shut the door and pushed me up against the wall and bang my head. Again, this alone should exonerate Donald Trump. I mean, sure, it's not proof that she made the story up, but it sure as hell should put some kind of serious doubts into the mind of the jurors. All right, look, when you take everything into account, all of the ridiculous things here in these cases, the only reason that Donald Trump would be found guilty of any of the charges against him would be in the case of a rigged trial, if all the jurors just hated Donald Trump and, they wanted their pound of flesh. And I think in this case, both of these things were true. And let me just throw one more clip in here just because I think it's funny. Okay, then you go on to say in the statement, and while I am not supposed to say it, I will. Why were you not supposed to say it? Because it's not politically correct to say. Read the next, go ahead, that she's not my type. Yeah, because it's not politically correct to say it, and I know that, but I'll say it anyway. She's accusing me of rape. A woman that I have no idea who she is. It came out of the blue. She's accusing me of rape, of raping her. The worst thing you can do, the worst charge, and it's not true too. You're a political operative also. You're a disgrace. But she's accusing me, and so are you, of rape, and it never took place. And I will tell you, I made that statement, and I said, well, it's politically incorrect. She's not my type, and that's 100% true. She's not my type. When you said in that video that Ms. Leeds would not be your first choice, you were referring to her physical looks, correct? Just the overall. I look at her, I see her, I hear what she says, whatever. You wouldn't be a choice of mine either, to be honest with you. I hope you're not insulted. I would not, under any circumstances, have any interest in you. I'm honest when I say it. I would not have any interest in. Okay, so, Anderson Cooper actually criticized Trump very severely for saying this. He was like, this is a really crude thing to say because of the seriousness of the accusation, whatever, crap like that. Good evening. She's not my type. That is what the President of the United States has just said about the woman who says he sexually assaulted her. She's not my type, which is what one says when a friend tries to fix you up. Not my type. It's not what anyone really says when accused of what amounts to rape. Not my type. That is precisely what President Trump just said, and not for the first time either.
She's not my type. And yeah, okay, I get that it's a sensitive subject, but if you are falsely accused, you don't see this as either serious or sensitive. If anything, E. Jean Carroll deserves vicious ridicule and recrimination. And what leftists really don't understand about what Trump is saying here is that it's actually pretty good evidence that he's innocent. Because this is the natural reaction of an innocent man. You see, the left isn't even considering that Trump might be innocent. They're not even allowing for that possibility. They're not allowing that possibility to enter into their brains. But if you think about it, even if it's just 1 second, of course, this is what an innocent man is going to say. You attacked this woman sexually. No, I didn't. She's not even hot. And yeah, okay, so I suppose then somebody would turn and say, oh, so you're admitting that you're capable of sexual assault, just not against her. To which you should naturally respond, well, no, but if I were capable of such an evil thing, I certainly would not be targeting her. And okay, maybe that doesn't sound particularly nice, but again, we don't really need to be nice to somebody who is falsely accusing us of assault. I certainly don't think that any man has that obligation. And there's one more point that people may not be aware of. E. Jean Carroll's entire case was secretly bankrolled by Reid Hoffman, a billionaire left-wing activist and mega donor. Another thing that he and his lawyers have often spoken about is the lack of disclosure about a big Democratic donor funding part of this case. Was there a reason it wasn't disclosed, and did you view this as political in any way? No, I just completely forgot that he even existed. All right, now look, it's super obvious that this woman is not credible. But if you are not entirely convinced, let's take a look one more time at that infamous Anderson Cooper interview. It did not last long, and that's why I don't use the word you just used. I use the word fight. You don't use the word. I was not thrown on the ground and ravished, which the word carries so many sexual connotations. This was not sexual. It hurt. Well, I think most people think of rape as it is a violent assault. It is not. I think most people think of rape as being sexy. Let's take a short break. Think of the fantasies. We're going to take a quick break. If you can stick around, we'll talk more on the other side. You're fascinating to talk to. All right, well, that's it for me. Let me know what you guys think in the comment section below. And remember, it's not that liberal friends are ignorant. It's just they know so much that is not so. Good night. We're at war with the most dangerous enemy that has ever faced mankind in his long climb from the swamp to the stars. And it's been said if we lose that war, and in so doing lose this way of freedom of ours, history will record with the greatest astonishment that those who had the most to lose did the least to prevent its happening. If we lose freedom here, there's no place to escape to. This is the last stand on earth.